and gentlemen, señoras y señores, Lemon Galaki Khosh und Bekhiraten. Kyrios ke kyri, kalos orisate. Det känns jättekonstigt. Ja, det känns lite konstigt. Ska vi börja om? Jag har en idé. Ja, men kan vi ta det lite lugnare bara? Lite lugnare? Okej, okay. Vi backar bandet. Ja, det här är ju den mest internationella melodifestivalen någonsin. Ja, för det.